Uppgift nummer 13. Så ser den. En fabrik tillverkar två mycket populära radiostyrda leksaksbilar, TX15 och TX25. Så vi kallar den här för X, den här för Y. Okej. Efterfrågan är större än vad fabriken kan leverera följande gäller. Båda modellerna tar en timme att montera. TX15 kan testas på 7,5 minuter och TX25 kräver 30 minuter i testtid. Med nuvarande arbetskraft kan man per månad utföra montering på 45 000 timmar och testning på 15 000 timmar. Okej, okay. Sen vinsten kommer där också. Okej, okay. Om vi kan börja med att X ska vara större eller lika med 0, Y är större eller lika med 0. Sen det nästa, så ser vi att den här, om vi kan omvandla den till, vad heter den nu då, till timme, så 7,5 minuter min, multiplicera med 60 minuter, motsvarar en timme, så 7,5, dividera med 60, så får vi 0,125. 0,125 timmar. Så har vi 0,125 x, och därmed 0,5, alltså 30 minuter, är testtid. Och testning är mindre eller lika med 15 000 timmar. Jag behöver inte skriva den ännu. Och den andra handlar om monteringen. Montera x plus y är mindre eller lika med 45 000 timmar. Nej, behöver inte skriva den igen. Okej, okay. Nu har vi den. Och sen det är lika bra att vi skriver i koordinatsystem. Så har vi om x plus y är lika med 0. 45 000 menade jag, inte lika med 0. Då har vi, när x är 0, då y är 45 000. Så om vi tar här 20 i 1000 då, 40, 60. 45 000 finns där. Och om det här är 20 också, 40 och sen 60. 45 000 finns någonstans här. Så om vi kan sätta in den. Så den blåa är den här. Vi tar en röd. Då har vi 0,125x och därmed 0,5y är lika med 15 000. Så när x och y, när x är 0, alltså när x är 0, den här är 0 nu, så har vi 15 000 dividerat med 0,5. Då har vi dubbelt så mycket, så 30 000. När y är 0, alltså den här är 0, så har vi 15 000 dividerat med 0,125, eller gånger 8 egentligen, det är en åttondel. Så har vi 120 000. 120 000. Här är det 1000 vi pratar här. Här är det också 1000 vi pratar här. Så ska vi titta. 0 och 30, här är det. Sen 120, 80 där, 100 och sen ja, ungefär här, 120. Så här är det, den punkten. Så om vi kan göra så. Och så ser vi att vi har många några punkter som vi måste ta hand om. Den här punkten, så har vi 0 och 30 000. Och 30 säger vi först nu då, därför vi har sagt att det är 30. Det är 1000 vi pratar om nu, 0 och 30. Och den här vet vi inte än. Och den här är 45 och 0. Och 0. Okej? Okay. Nu då, det ska vi leta efter
blu och rött då. Så har vi x plus y är lika med 45 000. Och sen har vi 0,125x är därmed 0,5y är lika med 15 000. Om vi multiplicerar båda led med negativ 2 så har vi x plus y fortfarande är lika med 45 000. Och sen då tar vi gånger 2 negativ 0,12,5 gånger 2 25 0,25 x subtraherar med 1 y nu då är lika med 30 000. Så om vi adderar den här blir 0, 0,75 är lika med x då är lika med negativ 30 där, så har vi 15 000. 15 000, inte 150 000. Så har vi 15 000 dividerat med 0,75, så får vi 20 000. Så har vi x är lika med 20 000. Då vet vi att när x är 20 000 här, då måste vara y är 25 000. Så den här är 20 och 25. Nu ska vi titta på vinsten. Vinsten när det är x och y är lika med. Vad säger den? Den sista vinsten per bil är 150 kronor. För den TX15 och sen 240 för den TX25. Så vi ska testa 0 och 30. Och sen 20 och 25. Vi pratar om 1000 nu och sen 45 och 0. Okej? Så har vi 0 och 30. 100, nej, 240 multiplicerar med 30. Så får vi 240 multiplicerar med 30. Så har vi 7 miljoner 200. Vi pratar om 10 upphöjt till 3 nu då. 7 miljoner 200 000 kronor vinsten. Så har vi 150 multiplicerat med 20 därmed 240 multiplicerat med 25. Så har vi 150 multiplicerat med 20 därmed 240 multiplicerat med 25. Så blir det 9 miljoner kronor. 1000 skriver jag kanske här, multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Så att ni blir inte förvirrad. Sen vi har 45 multiplicerar med 10 upphöjt till 3. 45 000, alltså multiplicerar med 150, det är x ju, 150. Så 45 multiplicerar med 150 så får vi 6 750 000. Och det vinsten är här. Man kunde tillverka 20 stycken TX15 och sen 25 stycken TX25 för att maximera vinsten.